allt om det, Faro. Ja, framför allt så måste man ju säga, Rebecka, vilken revansch. För att det har varit nästan två fredagar i rad där det har varit ganska svidande kritik. Och du om någon har ju verkligen tagit åt den av den här kritiken. Jag vet att du och jag har pratat om att your lack of poker face, som jag kallar det. Man kan verkligen se i Rebeckas ögon när hon tar åt det. Vad gjorde du den här veckan för att totalt ladda om och komma tillbaka starkare än någonsin? Jag var så sjukt nere i botten, så jag åkte hem till min familj och samlade styrka och energi. Men vad är det i din familj? För vi återkommer till det hela tiden, att det är i familjen du hittar styrkan hela tiden. Vad är det konkret ni gör hemma hos Karlsson som gör att du får den energin? Ja, det är just det här att vi stöttar varandra så mycket som vi gör. Och just det här kärleken, vi skrattar mycket, man pratar i mun hela tiden. Jag och mina systrar brukar ha så här, vet här smakprovet som man gör, som man binder på ögat. Ja. Och kan man få lite chili ibland och... Nej, men det är lite uppiggande att vara hemma. Så det du gör, du åker hem och har ett blind smaktest med dina systrar och då samlar energi. Men då måste jag fråga så här, nu har du kommit tillbaka med bang verkligen. Ja. Hur ska du toppa det här då? Nej, men jag ska bara fortsätta på den här linjen, alltså, som jag vill köra. Det är ju det här jag vill. Jag vill ju försöka få människor att så här, tycka att det är wow. Men du var ju, man upplevde det som att du blev irriterad på kanske framförallt Nick, att du inte höll med juryn förra fredagen. Har du omvandlat det också och gjort det till en styrka? Alltså jag har ju hållit med om det här med glöden. Men jag har definitivt omvandlat det här till att pusha ännu mer. Och jag förstår ju verkligen varför de säger som de gör. Det är ju för att de ska pusha så hårt som möjligt. Och ibland kanske man inte alltid uppfattar det de säger på rätt sätt. Och vad har du tagit till det mesta av det de har sagt för att komma tillbaka som du gjorde idag? Glöden. Jag måste hitta tillbaka till min glöd. Ja, men du vet vad, det har du gjort. Behåll den glöden. Jag lämnar över till dig igen, Malin. Tack.